Uppgift nummer 16 eller 19, tredje gradsfunktion y är lika med f av x har ett lokalt minimivärde som är positiv. Funktionens derivata har grafen. Skissa grafen till y är lika med f av x. Ska vi titta. För att skissa den så jag skulle här göra tabellform först. X och y prim eller f prim x. Det är bättre att jag skriver så. F prim x. Och sen f av x. Så. Så när x är negativ 3. Och sen 3. F prim x. Alltså den här linjen är f prim x. Hoppas att ni förstår det. Så det blir en 0 där. Blir det 0. Före 3, negativ 3, så får vi att det var negativ. Mellan, alltså den här pratar vi om. Mellan negativ 3 till 3 pratar vi om den här värde. Alla värde här är positiv, så har vi positiv där. Och efter 3, det blir negativ igen. Så ser det ut så här. Negativ, positiv, negativ. Så här är det minimi, maximi. Om vi har x och y där. Vi ska försöka göra graf på den här. Men vi har ju jättebra krav där. Så här att ett lokalt minimivärde som är positiv. Så om vi har negativ 3 här. Den här är negativ 3. Och här är 3. Alltså vår x när. Vi kan försöka göra den som är minimi, så. Alltså från negativ, minimi. Och vår maximi kanske lite högre, om vi kan ta där. Och sen fortsätter vi. Så ungefär ser det ut så. Naturligtvis ni kan ändra maximi och minimi. Ni kan göra det. Högre. Och gör det här ännu högre. Så länge maximi är högre än minimi. Det funkar. Och den ska vara i negativ 3. Och 3. Det kommer att funka. Ska vi fortsätta med B då? Frågan är. För vilka x-värde är f bis x större än 0? Kom ihåg att den här grafen som vi har här. Är redan f. Prim x. Så här har vi f prim x. Är lika med. Den här är andra grads funktion. Som har nollställe. Som är x minus 3. Och x plus 3. Men vi vet inte vad det där uppe där. Så vi kan leta efter a där. Och vi har maximivärde. När vi har maximivärde så har vi negativ. Hoppas att ni hänger med. Därför att i är lika med negativ ax upp till 2 och därmed bx och därmed c. Men här a där måste vara negativ när vi har maximivärde. Okej? Okay? Så har vi f prim x är lika med negativ a. Och sen har vi konjugatregeln. Så har vi x upp till 2 minus 9. Okej? Okay? Och då om vi tar derivatan av den här då, derivatan av den, då blir det f bis. Därför att vi har redan f prim från början, så har vi negativ a. Multiplicerar med derivatan av x upphöjt till 2 är 2x. Derivatan av 9 är 0, så har vi bara 2x kvar. Och då har vi negativ 2ax. Och den skulle vara större än 0. Så att när den här olikheten ska gälla. Så måste vi ha den här. Måste vara negativ. Därför att om vi har till exempel x är lika med negativ 1. Så har vi negativ 2a multiplicerar med negativ 1.
så har vi redan positiv. Så det vill säga, det stämmer. Det vill säga, x måste vara negativ så att den här olikheten skulle gälla.